och välkommen till Plugg efter plugget online. Det är sannolikhetslära som gäller och jag tänkte att vi skulle kika lite grann på något som kallas för trädiagram. Alltså ett sätt att lösa sannolikhetsproblem med hjälp av något som kallas för trädiagram. Jättepraktiskt. Här har vi en påse. Jag ska föreställa en påse med lite olika kulor. En grön, två röda och två blå kulor. Och då skulle en frågeställning kunna vara så här. Hur stor är sannolikheten? P. Hur stor är sannolikheten att om jag plockar två kulor här ur, att jag först får en blå kula och sen en röd kula? Hur stor är sannolikheten att jag först plockar en blå kula och sen en röd kula? Och nu är det så här att svårighetsgraden på en sån här uppgift beror på om jag plockar en kula och äter upp den eller slänger bort den, eller om jag plockar en kula, tittar vad det är och lägger tillbaka. Och det blir lite lättare om vi lägger tillbaka hela tiden, för då förändras inte själva sannolikheten. Så kika. Vi ska alltså lägga tillbaka kulorna här nu. Och då ska jag rita ett trädiagram. Och då är det så att då ritar jag vad som kan hända helt enkelt. Jag ritar upp vad som kan hända. Och tänk om jag stoppar ner handen i påsen och gräver runt här. Plockar upp en kula. Så kan ju den antingen då vara grön. Den kan vara röd. Och den kan vara blå, va? Det här liksom är första draget så här, va? Kan antingen få en grön, röd eller blå kula. Ingen överraskning, va? Det intressanta här var ju nu att jag skulle kolla om jag först fick en blå kula. Så det intressanta är den grenen på trädet, va? Så det här kan vi skippa. Och den kan vi skippa just i det här fallet. Sannolikheten att få en blå kula, man stoppar i handen. Det finns två blå kulor. Det finns fem kulor sammanlagt, va? Alltså två chanser på fem att jag plockar upp en blå kula. Är du med? Då är det första draget här. Sen stoppar vi tillbaka den blå kulan i påsen. Och så ner med handen och rör om igen. Och vad kan hända då om vi nu har fått en blå kula? Jo, vi kan fortfarande få en grön kula. Vi kan få en röd kula. Eller så får vi en blå kula, va? Och nu var ju frågeställningen att vi först skulle få en blå och sen en röd. Så att då är det den röda som är intressant nu, va? Den grenen. Den där är ointressant, den är ointressant. Hur stor är då chansen att få en röd kula? Om vi nu har stoppat tillbaka efter första gången så är det fortfarande fem kulor i påsen. Det finns två röda. Så den är också två femtedelar. Sådär, va? Och då är det så här nu. Om jag ska räkna ut sannolikheten att först få en blå, sen en röd när jag lagt tillbaka kulor, så ska jag multiplicera sannolikheterna när jag klättrar ner för trädet så här, va. Alltid multiplicera när jag går ner till trädet. Och då blir det helt enkelt 2 femtedelar gånger 2 femtedelar. Och att multiplicera två bråk med varandra, det är jätteenkelt. För det är bara att ta täljare, nämnare gånger nämnare, va. 2 gånger 2 är 4. 5 gånger 5 är 25. Sannolikheten är alltså 4 25-delar. Tackar.